Det här är Kia EV9 och det är en extremt viktig bil för Kia. Men kanske inte exakt på det sättet som man först tror. Jag ska ha mer om det senare. Det här är alltså en enormt stor, kan vi säga. 5 meter lång, 2 meter bred, 1,25 meter hög. Stor familjesuv med 6 eller 7 sitsar som man kan välja. Och vill man ha en stor familjebil som går på el och plats för 7 personer, då är det inte mycket man kan gå loss på. Jag skulle säga att det här är det bästa köpet. Bättre än en bydd Tang och bättre, billigare framförallt då, än en Volvo EX90. Den tror jag är mer lyxig. Bättre än en Hongqi. En Tesla Model X är dyrt och så vidare. Det finns mindre bilar, men det här är nog, utnämner jag, som den bästa 7-sits-elbilen. Sen finns det ju ett gäng bilar, stora SUVar, som inte har alltså 5 platser. Och då blir det en ännu hårdare fight. Vi ska titta till interiören, vi ska köra den, vi ska komma med ett litet betyg. Och sen ska vi också säga varför den här är så extremt viktig. Så det här är alltså Kias nya moderna folkspråk. Tidigare har man sagt att alla bilarna ska se olika ut, men nu kommer de vara mer konforma. 52 liters frunk, bra. Om man hade köpt en bakhjulsdriven version hade det varit 90 liter. Men de tar bara in den fyrhjulsdrivna bilen, det tror jag är rätt för att prisskillnaden är så pass liten. CV 028, ganska högt. Här finns det en speciell sån här kamera backspegel. Tas inte in till Sverige, helt rätt också. Poppa upp handtag. Så. Ser fin ut, ser modern ut. Riktigt, alltså, det är en stor bil det här. Och så kan vi titta in här bak också. När man har 7 platser ombord, då är det ungefär 300 drygt liter. Och sen så när man har 5 platser ombord, då är det, tror jag, runt 800 liter. Det här är faktiskt ganska bra för att vara en 7-sitsare. Oj, här har vi, just det, lite insynsskydd och grejer. Bra! Vi provar att sitta in i bilen. Så, nu sitter jag längst bak i 6-sitt-versionen. Det här är inte för mig. Takhöjden är i och för sig bra, men jag har ingen plats för benen. Så det är ett barnsäte. Det brukar det vara i de här typen av bilarna. Det här är alltså, som man ser, 6-sitt-versionen med 2 stycken fina kaptensfåtöljer. De har en version där man kan snurra den här stolen som är baklänges, men den tas inte in till Sverige för den blir för trång. Och det tycker jag är klokt. Sen finns det alltså en vanligt skjutbar soffa också. För 3 platser bak. Här sitter jag. Väldigt bra. Det finns en liten gardin. Taklucka här. Fönster rättare sagt. Mycket fint sitter jag bra här. Bra baksäte. Superbaksäte för 2 personer. Nu sitter jag i 7-sitt-versionen. Alltså en soffa här som man kan skjuta lite fram och tillbaka. Delbart sådär. Också väldigt bekvämt. Stort, rymligt. Det finns värme och ventilation här. Ett fint mittarmstöd. Massor med utrymme. Den här bilen har inte takfönster här. Vi provar mittenplatsen. Så, som alltid, inte superbekvämt. Hårt, men det går egentligen. Är man lite barn så funkar det bra. Den här versionen kommer, tror jag, stå för en 70%, kanske 60-70% av försäljningen. Det här är en mera praktisk bil om man har mycket barn. Den andra är mera en lyxversion. Ska vi se här då. Så, inte massa överdåd här med underhållning till barnen, men man sitter jättefint. Så, nu sitter vi här i interiören och det finns ju massor med utrymmen här. Muggar och grejer och saker och laddbar telefongrej och alltihopa det här. Men framförallt det som jag är intresserad av, det är ju den här lilla skärmen. Här finns volymkontroll, väldigt bra. Home-knappen, sådär. Vi tar setup där. De här är lite så här gömda, de här knapparna. Alltså, inte fysiska. Jag gillar det. Här kan man titta på driver assistance-grejer till exempel. Olika körlägen och så vidare. Media, här får vi lite musik. Ska vi stänga av den? Den funkar bra. Den är liksom lätt att använda. Sådär. Mycket information, precis som det ska vara.
Mycket information om vad det gäller också. Hur mycket bilen har dragit och så vidare. Electric vehicle kan vi se på där. Ska vi se här. Det finns batterikondition. Alltså man kan få värma upp batterierna innan. Det är bra. Här har vi plug and charge. Det gillar vi också. Vad ska vi mer ha för någonting? Head-up display är riktigt bra. Ska vi se vad vi har mer. Vi har mer vehicle här. Drive mode. Active sound. Det har jag inte provat här. Ja. Här kan man förvirra sig en stund. men det funkar väldigt bra. Det finns snabbval. Man kan också få in snabbval på de här rattknapparna för olika saker. Det enda som sagt stör mig är att jag inte ser den här delen av skärmen när jag sitter och kör. Men en bra interiör. Kort och gott. Kanske inte så jättespännande. Den är väldigt mörk och sådär. Men jag tror folk vill ha det så här. Svart, elegant, sobert. Funkar alltid. Backspegeln finns också en sån här som man kan se den på digitalt. Om man har massor med last där bak. Det är också bra. Och här kan man se också hur mycket bilen har dragit. Från 15 till 61, konstigt här. Men också framförallt vad som drar energin. 68% av energin har gått åt körning, 11 till klimat, 21 till elektronik och så vidare. Så det är lite kul. Man kan sitta och nörda ner sig i de här grejerna. Där är den snabb versionen av samma sak. Laddning. Och det finns ju naturligtvis en app och allt det här som man kan ställa in innan. Och, ja. Sådär, som alla vanliga elbilar, men mer knappar. Och det tror jag passar många. Så, här, det här passagerarsätet. Det är ju det som är bäst i de flesta nya bilarna. Benskydd där eller benkudde där. Man kan luta sig tillbaka ordentligt. Man kan faktiskt också styra den här stolen bakifrån. Så att från, sådär ja, från passagerarna bak. Så att det går att hålla på med det som det brukar vara på de här bilarna. De här backspeglarna med kamera. Inget bra. Så det är vi glada att vi slipper. Men det får lite, lite lägre luftmotstånd. Den har ju den här härliga SUV-känslan. Man ser en stor huv. Man har rakt uppstående nästan A-stolpar. Sen har vi interiören då. Den är väldigt, väldigt, ska vi säga, lite elbilsnybörjarinteriör. Det vill säga, mycket knappar. Och jag kan gilla det på många sätt och vis. Alltså den är lätthanterlig. Mycket knappar i ratten. Även här för fönsterhissar, stor växelväljare. Den känns inte så futuristisk. Den känns mer lätt jobbad och lite mer traditionell bil. Så att det inte är den här spejsade elbilsinteriören. Det kan man gilla, absolut. Bekväma, fina stolar. Upp med den. Så där. Nu tar vi och åker en sväng. Bakom ratten. Det här är ju framförallt en väldigt komfortabel bil. Alltså fjädringen är väldigt skön. Bilen är tyst, man hör inte motorerna. Den är inte mycket vindbrus. Det är märkligt kanske med tanke på hur kantig karossen är. Jag tycker stolarna är jättefina. Lite hårda kanske. Det finns massage i dem. Det är svårt att faktiskt inte trivas här. Framförallt så här, det är en komfortbil här. Styrningen fungerar bra, men det är inte någonting som man tycker att det här är inte. Så det här är ingen sport utility vehicle, utan det här är en komfort utility vehicle. 2,9 rattvarv, alltså den är ganska, det finns så här olika körprogram eller körlägens körhjälp rättare sagt. Man kan lika gärna ha körhjälpen på, tycker jag, som hjälper till att styra bilen, för det är inte någonting som man kanske tycker är jättekul. Alltså, lane assist funkar bra. Här var det dålig väg och det dörrar lite grann, men jag tror det är nyckeln som låter. Utan det är alltså, chassit känns väldigt stabilt. Det här är en komfortabel, härlig bil att åka i för en hel familj. 384 hästar, låter jättemycket, men den väger, jag sa fel från början, den väger 2,6 ton. Så med 384 hästarna, det är ingenting som man tycker, wow, det är inte den här jätteeffekten, utan det är bara helt okej. Okay. Där bort med nyckeln som inte låter längre. Skönt. Det är väldigt enkelt alltihopa. Körlägen kan man ställa in på ratten här. Det finns alltså sport och så vidare. Det finns också offroadlägen.
och sådär. Men jag tror inte man kommer att använda dem speciellt mycket. Alltså, accelerationen är bra. 6 sekunder tror jag till 100 någonstans där. Man kan också köpa till lite boostläget. Få ner accelerationen till 5,3 om jag kommer ihåg rätt. Så köpa det over the line, over the air heter det naturligtvis. När vi körde lite spänstigt, då drog den här ungefär 25 kilowattimmar. Och nu när vi körde lite lugnt så klarade den sig på 15. Och det tycker jag var riktigt imponerande bra. Det finns en stor head-up display som är bra. Navigationen, jag körde fel några gånger. Kanske en vanesak. Det finns också så man kan ställa in hur mycket den ska regenerera av det här. Mesta läget då bromsar den väldigt bra. Den bromsar jag själv, för att inte köra på någon. Vill jag verkligen inte göra det. Det finns ju alla säkerhetssystem som man kan tänka sig. Det brukar göra de här nya moderna bilarna. Som sagt, inbetalsläget bromsar till stillastående. Det är bra, tycker jag. Man kan ju välja själv hur man vill ha det. Stereoanläggningen i den här inte superbra, men helt okej. Okay. Så, vilka konkurrenter finns det i den här bilen då? Alltså, jag skulle inte säga att man konkurrerar med BMW iX eller Audi e-tron och så vidare. Det är mera premium. Eller jag tror också att den här Volvo EX30 som inte har kört, de har högre kvalitetskänsla. Den här känns lite så här väldigt bra, men inte superlyxig. Lite kanske övertydligt, alltså, inte det här framtidskänslan här, men väldigt, väldigt lätt använt och bra. Så att det är liksom, det är Kia, det är bra, men inte mer, inte lyxkänslan. Och det ska det inte vara heller, för 869 000 kronor får man den här bilen med en fin utrustning i, så att den är prisvärd, får man lov att säga. Likt Kia EV6 så har den 800 volt system, väldigt snabb laddning. 10-80% ska gå på 24 minuter. Batteriet är på 99,8 kilowattimmar. Det är ett stort batteri som väger 525 kilo. Räckvidden som sagt lite, tror jag, 52 mil någonstans. Jag tror det här kommer funka hur bra som helst på långfärd. Och den har också vehicle to load. Och vehicle to plug-in charge har den också. Väldigt bra på Ionity och kanske några andra än så länge. Jag vet inte vilka stationer som man kan liksom låsa eller ansluta sig till. De kommer också få vehicle to home eller to grid. Den här bilen är förberedd för det. Invertern är beredd på att kunna skicka ström fram och tillbaka. Väldigt bra. Det är inte så många som är det. Det är egentligen bara Kia faktiskt. Många och en del kinesiska, men alltså de ligger högt fram, långt fram vad det gäller elektrifiering, laddning. Där är de riktigt, riktigt bra, Kia. Sen så piper den här, om jag kör 1 km/h för fort så piper den. Det finns en snabb kommando så att man kan stänga av det där pipet om man vill. Jag tycker att de här navigationen eller så funkar rätt bra. Finns. Däremot så ser inte jag en del av instrumentering här, för min hand ligger för den här som har att göra med klimatiseringen. Den ser inte jag. Så att det är lite som Porsche Taycan. Man ser inte hela instrumenteringen. Lite irriterande. Det finns en hel del appar som man kan, som underhållning här, som Amazon till exempel. Det kommer komma fler saker. Och, men skärmen är ganska liten, så det är inte den här lyx-bio-känslan den här bilen. Däremot så är dragvikten hela 2,5 ton. Så att det här är en bra familjebil som kommer göra jobbet mycket bra. Så lasta, greja, utrymmen, komfort, räckvidd, laddning, utrustning. You name it. Den gör i princip allt, utom kanske att få det här, wow, vilken spännande eller vilken supersnabb bil jag har. Då får man gå någon annanstans. Eller vilken extremt lyxig bil. Men för priset så gör den här bilen väldigt bra jobb.
man kan ju, om man inte behöver 7 sits så kan man fundera på om Xpeng G9 till exempel eller 9 EL6, den känns lite lyxigare den här, kanske lite mindre också, är mer attraktiva, men som stor eldriven SUV så tror jag att den här gör det väldigt bra. Och de kommer sälja, säger man, ungefär 1000 bilar i Sverige i år. Och det, bilarna kommer redan under november. Beställer man exakt den specifikation man vill ha så kanske det tar 2 månader till. Men det finns lagerbilar, så att Kia har inte längre några problem med leveranstider, säger man. Så att det här med elbilsvärlden har ju har gått från att vara superhet. Först var den helt iskall. Ingen ville ha en elbil. Och sen så började alla bygga elbilar och så ville alla ha elbilar. Och sen kom covid och då slutade nästan all produktion. Och då var det väntetider på ett år eller mera. Men nu så har ju liksom ränteläget och hela ekonomin i världen gjort att elbilsproduktionen nästan översvämmar, så att det är mindre, så att elbilsmarknaden går tillbaka i alla fall i Sverige och en del andra ställen, så att det är tuffare. Men Kia, de vill ju vara det eldrivna märket, och 2026 tror man ska ligga på 25% totalt i hela världen. I Sverige tror man ligger runt 30%. Det har ju blivit tuffare det här med dyrare bilar och att det kommer in billigare kinesiska bilar som konkurrerar mot deras mindre bilar, och Tesla naturligtvis som stökar till alltihopa. Så att om man tjänar pengar på sina bilar, det låter jag osagt. Inga enorma mängder. Men jag ska hoppa ur bilen och prata om det som är riktigt, riktigt intressant. Innan jag hoppar ur så ska jag också tala om det här med hållbara material. Kia och så många andra använder väldigt mycket återanvända material, så att den här ska vara mer miljövänlig, inte bara eftersom den är elbil utan även material. Och man pratar om till exempel fisknät som man använt och så vidare, så att det ska kännas lite gott att köra runt i den här bilen. Men som sagt, kvalitetskänslan är inte på lyxbilsnivå, men alldeles okej. Det är faktiskt så att den här bilen vann i år årets lyxbil i Tyskland, och det måste faktiskt smärta en hel del, flera stycken varumärken, att en Kia årets lyxbil i Tyskland. Det skulle jag säga, det är nog på grund av vad den gör, kanske inte riktigt vad den, hur den känns skulle jag säga, men jag kan ha helt fel där. Den är lyxig, det är klart den är det, men inte. Jag gillar designen, den här boxiga, starka, den känns liksom robust och står här. Och här finns för övrigt en vindutorkare, det är väldigt bra. Det som är intressant är att den här designen kommer komma i mindre storlekar. Det kommer en EV3, en EV4, en EV5, kanske en EV2, vad vet jag, som ska liksom få med sig så att Kia ska gå in och bli mer och mer elektrifierade. Så det här är imagebilen som ska få suget efter de andra att öka, och man kommer också få liksom, det här, man kommer se att det är en Kia. Och är det så här Kia ska se ut i framtiden? Varför inte? Det är väldigt mycket SUV-känsla, och den utstrålar styrka och robusthet. Så att, behöver du en stor, lyxig, eldriven SUV, tror jag att det här är det bästa köpet just nu. Behöver du inte lika mycket storlek så tror jag du kan vänta en stund eller så. Köper någonting annat helt enkelt, men vi ska försöka testa den här när den kommer. Den kommer till Sverige redan i november, så det blir spännande att mäta upp alltihopa och liksom köra den mot en tuff konkurrent och se om den är så bra som jag sagt att den är.